just wanna get loose when the beat drops. Alô? Bloqueai do meu. Yeah! Fechando a foto. Elva dagar kvar. Jag sitter i en mörk lokal. Bara tagga sönder. Det är snart där. Jag fan taggade i 201 dagar. Så ni kan bara gå och lägga er. Jag ser det till Jonas. Vilken plan jag har. Jag har bjudit massa folk. Axel, du måste också komma. Fan, hur blir jag ledsen? Ja, han ska se måndag. Yay! Tråk dag. Då kommer snusk och vlogg från Jocke. Den väntar jag på. Snusk vlogg. Solhelvetet ligger på som jävla gråt helvete vad det ligger på. Jag tycker solen kan försvinna. Jag hatar sol. Eller nästan. Jätteblått där. Där. Det är jätteblått. Där är det. Det är ett vitt moln. Moln, de gillar jag. Jag gillar mörker. Det är mysigt. Men jag är redo för det nu. Med allt. Och lite till. Jag har dator. Jag tar in bord. Om hus. Jag har spel. Jag har webbkamera, men jag vet inte, kanske hittar ni mig på chatroulette någonstans mitt i V-hallen. I B kan man inte sitta. Hör du det? Man kan inte sitta i B. Det är sämst. Sämst datorer och sämst plats och sämst val och sämst bakskjult. Det är där allting händer. Kira, jag hoppas att komma upp på C-nivå. Puss. Kram. För jag vet inte vad jag ska säga. Eller någonting. Tråkigt. Den jävla sjuk nyhet. Jag fattar inte ens hur det blickar en nyhet. Att det var någon kvinna i Jönköping under marknaden. Hon glömt sin jacka på Tivoli. De sa att den inte var där. Hon såg den i deras biljettkur. Ringde polisen och fick tillbaka. Hur fan blev det ens en nyhet? Sjukt. Ja. Men vi hörs i boll. Puss och kram.